Hur gick mappetrollet idag? Nej, jag fick F. Det gick jätteroligt. Det var så svårt att koncentrera mig på det senaste. Varför då? Nej, det är den här tjejen jag tycker om. Emma heter hon. Emma i klass? Ja. När började du gilla henne? För 2 månader sedan ungefär. Vad har du sagt något till den eller? Nej, jag vågar inte. För jag gymmar redan, men jag får inga resultat. Vadå, har du hört talas om det här gendoping eller? Nej, vad är det för något? Har du någonting om det? Jag ska se. Det är kostsamt, men det är inga biverkningar, snabba resultat och hjälper invändigt också. Det är också lagligt. Det är ett nytt på marknaden nu. Något du borde testa kanske. Men vadå? Det kan inte vara utan biverkningar. Det låter ju som helt perfekt att ställa över. Jo, jag vet. Men det kostar rätt mycket också. Vad kostar det då? 15 000 för ett halvår. Ja, det är mycket pengar. Det växer dock väldigt mycket då. Under det halvåret. Så jag tror att jag ska köra. Ja, lycka till. Tack. Kom in. Ja. Hej. Doktor Dina. Joakim. Trevligt. Sätt dig i fallet. Tack. Ja, jag förstår att du är intresserad av genmarkation. Genloping. Ja, exakt. Vet du vad det innebär? Nej, jag har inte så jättebra koll faktiskt. Därför har jag försökt vara. Som du har på namnet då så innebär det ju att man manipulerar gener i kroppen. I ditt fall då, så manipulerar man så att snabbare kunna bygga muskler och bli större snabbt och enkelt, helt enkelt. Och det som händer då i kroppen är att du får en ökad testosteronhalt. I hårtillväxten också, större då, stamhjärnan bara större ut det. Det har varit så innan, men just i den här kulen så har man lyckats undgå det. Tekniken går framåt så det är väldigt positivt, vilket annars är ett väldigt jobbigt problem. Det är ju mer för öven att du... Kul med för också är att du inte behöver tänka på kosten särskilt mycket, för att i de här preparaten erbjuder så får du upp mycket vitaminer, antioxidanter och aminosyror. Så jag behöver egentligen inte vara alls noggrann med min kost då? Du ska äta hyfsat sunt, men du behöver inte tänka på det här väldigt mycket. Och du ska även hålla en bra nivå med träning sen. Vill du köra på kulen? Jag tycker det låter väldigt intressant. Kan jag betala här nu eller hur fungerar det? Ja, jag kan först bara ge dig dina preparat. Det är först de här 4 olika pillerna. Yeah. Ta 2 varje dag. Varje burk? Ja, varje burk. Ja, 2 varje dag. Och det kommer räcka ett halvår. Då ska jag även ta den här sprutan på dig alldeles strax. Så, yeah. Och sen om du vill fortsätta så är du bara komma tillbaka igen om ett halvår. Så ska vi ordna och kan få lite rabatt också. Ja, det låter jättebra. Men nu den här gången är det fullpris så här. Det blir 15 000. En svet. Ja. Cash is king. Ja. Tack. Tack. Ja. Hoppas hjälpa dig. Ja. Tack. Vad länge så. Vad stor du har blivit? Jo. Tränat en del på det sista. Men vadå, sådär stor blir du inte bara med vanlig träning? Nej, men det är genuppningen som berättade för dig senast. Det kan väl inte ge så stora resultat på bara en månad? Jo, det ger rätt bra resultat. Johan. Ja. Vet Emma i vår klass? Ja. Vi har börjat träffas lite, Johan. Emma i vår klass? Det var ju hon jag tyckte om. Men vadå? Du snackade väl inte bara? Nej, men så kan det inte vara att göra. Hon gillar ju mig. Vi börjar träffas. Hur glad för mig.